Jag har då den stora äran och glädjen att få kora årets fria bildare. Priset går till Skärgårdens kombi, Sariston kombi. Skärgårdens kombi verkar inom den nuvarande Pargas stad och består av de fem tidigare skärgårdskommunerna Pargas, Nagu, Korppu, Huutskär och Injö. Institutets verksamhetsområde består av en mycket vidsträckt skärgård och ett av de mest utmanande verksamhetsområdena inom hela medborgarinstitutssektorn i landet. Befolkningen finns utspridd på öar ända från Utö i söder till Injö i norr. Närmare 100 av de bebodda öarna saknar fast vägförbindelse. De geografiska förhållandena med färjor och förbindelsebåtar skapar speciellt stora utmaningar då det gäller att arrangera kurser och engagera lärare som har möjlighet att leda kurser i en skärgårdskommun. Samtidigt utgör skärgårdens kombi en ovärderlig del av skärgårdssamhällena, speciellt under vinterhalvåret, då det övriga utbudet av verksamhet i den glest bebodda skärgården är rätt begränsat. Det utmanade verksamhetsområdet, institutets speciella betydelse för skärgårdssamhällena i kombination med ett aktivt och kreativt grepp, att via till exempel onlinekurser möta både coronans och skärgårdens speciella krav, gör det tvåspråkiga skärgårdens kombi, Sariston kombi, välförtjänt av utmärkelsen Årets fria bildare 2022. Det var motiveringen. Och tacket går naturligtvis till hela personalen med dig, rektor Cecilia Hinnarsson i spetsen. Jag kommer ihåg att Helsingfors arbetsförra rektor Elinor Gube alltid betonade att det är timlärarna som gör institutet. Och det stämmer onekligen. Men samtidigt så skulle det ju inte finnas något timlärare utan en rektor som håller i trådarna och som fördelar resurserna så att kursutbudet möter efterfrågan. Och lika lite som ett institut klarar sig utan en rektor, klarar sig inte heller en rektor utan kursplanerare och sekreterare. Tillsammans har ni år efter år lyckats skapa en verksamhet som känns angelägen för kommunens invånare. Och jag vågar nog säga att skärgårdens kombi har varit steg före, säkert i många saker, men åtminstone vad gäller onlinekurser. Redan långt före covid-19 invaderade vårt land så hade ni aktiva onlinekurser. Och inte bara för er egen kommuns invånare, utan om jag kommer rätt ihåg så samarbetar ni med Karleby Arbis och gjorde ett sånt här samarbete verkligen över kommungränserna. Och jag var verkligen imponerad redan då. Och imponerad är jag också idag, inte minst av er hemsida. Egentligen så är jag grön av avund, för den är så enkel men samtidigt så oerhört levande och lockande. Man blir bara på jättegott humör när man öppnar den. Så ett stort grattis till er alla på skärgårdens kombi och fortsätt i samma stil med det värdefulla arbete som ni gör. Tack ska ni ha. Jag är förstås också jätteglad över att kunna överräcka det här diplomet, lite blommor och också vårt pris som då är Kai Wikström, bildningens ljus som vi räcker över till alla de som blir valda som årets fria bildare. Och jag lever ju nästan halva mitt liv på sociala medier, så jag också följer väldigt noggrant med vad våra medlemmar gör. Det är alltid lika roligt att följa med vad ni håller på med här i Pargas och se den variationen av verksamhet. Ni är ute och rör er i bygden, i skärgården. Så det är väl förtjänat det här priset. Och
vi pratade före vi började här med Cecilia att vi har inte ännu blivit coronasmittade för vi är superkvinnor. Ingenting biter på oss. Så jag vågar kanske ge dig ett krav, för det skulle jag jättegärna vilja göra. Så grattis. Hoppas jag får. Vill du att jag sätter bara det här? Tusen tack. Alltså jag blev jätteöverraskad, jätteglad över den här nomineringen och premieringen. Kanske främst för det att vi vet att vi gör ett jättebra jobb. Vi jobbar med våra nära våra medborgare och vi tar reda på vad de vill och svarar på deras önskemål. Men tänker kanske inte längre än så. Vi tänker inte att det syns någon annanstans utan vi är här i vår egen lilla stadsbubbla. Men så det här gjorde mig extra glad att det faktiskt syns det jobb vi gör och det här ändå förutom medborgarnas tack för det vi gör så känner vi oss extra sedda så här. Jag har jobbat rätt så länge, mellan 10 år, som rektor för medborgarinstitutet. Och jag måste säga att utvecklingen har varit enormt fin. Alltså intresse för medborgarinstitutet ökar. Vi får mer och mer efterfrågan, vi får mer och mer det här deltagare, vi får nya deltagare, vi får som också Moa sa, det kommer deltagare från andra delar av landet, även utlandet på våra onlinekurser och jag tycker det är jätteroligt och det här skulle inte vara möjligt utan en så superpersonal som vi har på det här institutet och vi blåser alla åt samma håll med samma glädje och iver tar vi tur med den här verksamheten, så stort tack. Tack för det och jag förstår att vi har också, du har bjudit in lite av dina chefer här så vi vill gärna med Ulrika Lundberg och det här Katrine Solonen kommer upp till båda bildningschefer, ena för Ulrika för den svenska och Katrine för den finska sidan. Så varsågoda. Tack. Jag måste säga att det är en stor ära för mig att få vara här idag och närvara när Kombi får ta emot den här bli premierad för sin bildningsinsats i kommunen. Jag har haft förmånen att följa med Cecilia och kollegorna under många år och det är ett fantastiskt jobb ni gör. Och så som här framkom så har populariteten blivit bara större och större. Flera fler deltagare och ett stort intresse för det som institutet erbjuder. Och det är inte bara, här framkom skärgårdens special, det som skärgården för med sig, de utmaningar. Men jag skulle säga också att vi lyckas väldigt väl här i centrumområdet där konkurrensen är stor med andra aktörer. Så att ni lyckas på det. Både fungerar ute i skärgården med de utmaningar som finns där, men också här i centrum som ligger bara 20 kilometer från Åbo. Så att det tycker jag är väldigt, väldigt fint. Sen måste jag säga att det här att ni lyckas år efter år erbjuda både sådana här, ska vi säga, lite säkra kort och trygga kurser där deltagarna känner sig liksom bekväma. Men samtidigt är ni väldigt duktiga på att trendspana och alltid vara lite steg före. Det tycker jag kännetecknar liksom Kombi. Och det tycker jag är en viktig uppgift för den fria bildningen att samtidigt utmana våra kommuninvånare att pröva på något nytt, spännande som man kanske inte vet att vad för det med sig. Det är ju det som för liksom, invånarna framåt så att säga och utveckla samhället. Så att det här tycker jag Kombi är jätteduktiga på. Och sen nämndes det här också, Moa nämnde pandemin. Och där var det ju faktiskt imponerande hur snabbt ni kopplade över liksom, och la ut kurserna på nätet. Och det finns där fortsättningsvis trots att det är lite här lätta trycket. Men jag ser också här stora möjligheter att nu gå vidare med hela det här distanskonceptet när vi har den här erfarenheten från de här åren. Så att här finns säkert mycket att göra och mycket spännande öppningar som ni kan ta tag i. Så att jag vill också från stadens sida gratulera Kombi och tacka Bildningsalliansen för att ni har uppmärksamgjort vårt fantastiska medborgarinstitut.
Och samtidigt också rikta ett stort tack till personalen, som alla är tyvärr inte med här idag. Men det är ni som tillsammans gör Kombi till just Kombi. Så att ett stort tack till er alla och till Bildningsalliansen. Och lycka till framöver, hela personalen. Och också Bildningsalliansen i ett värdefulla arbete. Tack. Katrin, vad är det? Tack. Ja kiitoksia ja muutamalla sanalla haluan täydentää sitä, mitä Ulrika äsken sanoi. Et mun mielestä Kombi tekee semmoista työtä, että kun ajatellaan, että monet teidän kurssilaiset osallistuu Kombin kurssille tai iltapäivällä, työpäivän jälkeen, niin teillä on valtavan hieno taito saada heidät kukoistamaan myöskin sen työpäivän jälkeen. Ja niin kuin siellä kursseilla on se sitten liikuntaan liittyvää, kädentaitoihin liittyvää tai mitä muuta tahansa, niin he pystyvät siellä jakamaan sitä osaamistaan. Ja sitä kautta niin kuin, mun mielestä se on tämä äärettömän tärkeä asia sille koko ihmisen hyvinvoinnille. Sä pystyt jakamaan osaamistaan ja kukoistamaan ehkä semmoisissa asioissa, mitä sä et siellä arjen työpaikalla ja ehkä kotonakaan pysty tekemään. Tämä on semmoinen asia, mistä teille niin kun sanoin, erityinen kiitos vielä kaiken sen lisäksi, mitä tässä on tämän päivän esityksissä ja puheessakin tullut esille liittyen siihen, että olette olleet edelläkävijöitä näissä verkkokoulutuksissa ja korona-ajan te hoiditte hienosti. Ja teillä on niin valtavan hyvä tämä porukka, että on kurssisihteerit ja Katja siellä vähän kauempana ja sitten Cecilia siinä ihan minun vieressäni ja hersyvä nauru kertoo siis asiat hoituvat. Mitä enemmän mä sitä kuulen, niin mä tiedän, että asiat ovat kunnossa. Et lämpimät onnittelut ja oikein paljon kiitoksia suomenkielisen koulutuksen puolesta siitä hienosta työstä, mitä te teette kaikkien kaupunkilaisten hyväksi. Kiitos. Jag tänker att det kan hända att det kan hända att det finns ni som är med från streamen, att ni har frågor eller gratulationer. Nu har jag inte alls på förhand frågat resten av personalen om de vill komma upp. Men jag skulle vara jätteglad om ni skulle vilja komma upp här med oss, för så vet de andra också vem som jobbar här. Och ni får gärna ställa som sagt frågor eller annars gratulationer. Så jag ger er en möjlighet för det nu en stund framöver. Marie kan säkert hjälpa till om det är någon som räcker handen eller något sånt. Absolut, ordet är fritt. Och åtminstone i chatten så har det kommit hälsningar från resten av Svenskfinland och gratulationer. Där är hälsningar från Åbo Arbis och från Kronoby och från Vörå. Och nu Karleby Arbis hälsar också och gratulerar så stort. Men om ni ännu någon som är med här via streamen vill säga några ord så är det fritt fram. Vi står här och poserar. Väldigt stelt. Det är lite roligt det här att vara filmstjärna för en dag. Ja, det är mycket bra. Ni får gärna komma in också senare, men jag tänkte att ta den här chansen att lite diskutera med personalen och med Cecilia. Sixten har bett om ordet. Varsågod Sixten. Ja, det är Sixten Westerberg här i Åbo, rektor. Jag är jätteglad, Kombi, att ni har fått det här priset. Och det är min samvärde och allt det som står i den här förklaringen också till priset. Och sen vill jag också lyfta fram det att ni är jätteviktiga för oss här i sydvästra Finland, för vi har ett synnerligen gott samarbete, upplever jag, mellan Arbis i Åbo och Kombi och Vuxeninstitutet i Kimitojen. Och där har ni varit många gånger den motor som har gjort det här samarbetet så lyckat som det har varit. Så också tack för det plus allt annat och lycka till i fortsättningen. Vi ses ganska snart på en gemensam träff igen. Tack, lycka till. Tack Sixten, tack. Och samarbete är ovärderligt. Det är alldeles suveränt bra här i södra, sydvästra Finland. Det håller jag med om.
Men vad tänker ni så här när ni rör er? Jag tänker nu speciellt när det här lyftes fram skärgården. Vad är betydelsen där ute i skärgården verkligen? Hur enorm. För vi har ju precis ingenting annat. Det är lite föreningar. Men nu är det ju medborgarinstitut som köper om det i stora hela. Är det så att de kommer mangrant ur huset? Det är lite prov på mig. Ja. Träffar vi rätt så kommer de mangrant. Ja, absolut. Ja. Vad är det för kurser? Vad allt gör du? Och vilka är populära? Vilka är det här? Alltså det är intressant, tycker jag. Jag måste komma ihåg det att de områdena vi har, så det är inte alls så att det som är trendigt i Horskär fungerar i Nagu. Att de är väldigt olika våra öar, vilket gör att arbetet blir ju verkligen omväxlande här. Att vad som sen är trendigt så är svårt att säga, att just till exempel spanskan är trendig i Nagu. Medan sen igen motion är kanske mera i Horskär. Ja, eller korpo. Korpo kanske. Ja. No, så här är det. Ja. Men ni kan se, men ni vet vad de skärgårdsborna vill ha. Men så? Man börjar känna människorna. Ja. Hur har det varit under, alltså jag tänker under corona när ni inte har kunnat ordna? Har ni då lyckats med, har ni lyckats samla dem då kring digitala kurser? Mm. Eller? Ja, ganska bra. Och mycket mer än vad vi hade väntat oss egentligen. Nu har det liksom samlat ihop från mera vidspritt områden, de här onlinekurserna. Mm. Mycket, mycket mer än vad vi har tänkt oss. Att just så här, beundransvärt, vi har en yoga som har 50 anmälda. Mm. Då kommer de nog att online yoga som sköts från Horskär. Ja, men en deltagare från Rovaniemi. Och tänk vilken reklam man får göra för skärgården, liksom också visa den sidan och att kunna liksom, egentligen har man ju liksom då kopplat ihop liksom riktigt södra Finland med riktigt norra Finland, och det är ganska fantastiskt att vi kan göra det inom fria bildningen. Men ser ni liksom, tror ni att de här onlinekurserna kommer att fortsätta på något sätt nu så här också efter, att finns det efterfrågan på dem, eller vill man börja träffas? Vi nog börjar träffas och vi har fått uttryckligen önskemål att vi faktiskt ska hålla kvar våra onlinekurser. Så att vi håller dem nog kvar på grund av att hen från Rovaniemi kommer nog inte fortsätta på yoga oavsett. Så att vi håller nog kvar de här. Men sen då det som Katrina lyfte upp, det här med att ni också lyckas här i stan. Så vad är det som... att de kommer till er och inte går kanske till någon annan kurs. Hur lyckas ni? Om ni lyckas så bra här i stan, vad är det som, är det rykte? Är det, har ni de bästa lärarna? Vad är det? De gladaste lärarna? Ja, gladaste personal. Ja, men alltså ni är ju på riktigt. Ja. Jag har faktiskt, det är svårt att säga. Jag tror att vi har ju en möjlighet att snabbt svara an på vad som önskas. Och jag tror att det är där som vi lyckas. Att vi snabbt svarar an på vad någon önskar och så ordnar vi det. Och så märker vi att det här det är sånt som kanske inte en förening kan ordna. Eller att åka till Åbo, så det är lite omständigt. Att gå i egen stad så är nog jätteviktigt. Och för den här samhörighetskänslan, att man känner att det här är mitt institut och det här är min granne och någon annan jag känner från stan. Så det är jätteviktigt. Mm. Men det tror jag vi uppskattar ännu mer nu efter liksom den här coronapandemin, att faktiskt liksom känna den där samhörigheten till andra, tänker jag mig åtminstone. Vi vet ju att det är ju alltså personalen, ni är helt fantastiska det jobb ni gör. Och ni är också aktivt med i bildningsalliansen och när vi ordnar våra fortbildningar. Så jag vet också att ni har den kompetensen och ni utvecklar er och så vidare. Och det är jättefint. Men jag tänker mig också att ni måste ju ha lyckats skaffa bra timlärare. Eller det är svårt att hitta timlärare till kärnvården. Allt är det utmanande. Det är sant. Men sen tror jag att det goda ryktet och våra nöjda lärare och deltagare gör att vi hittar nog. Jag måste säga att när jag har talat med många andra institut som kämpar med att hitta lärare, så vi har många som anmäler sig att de är intresserade av att hålla kurser. Så det tycker jag att det visar på att det finns ett gott rykte och man vill höra till gänget. Ja, men det är roligt att höra.
Nu vill jag förstås höra, att vad har ni någonting redan som ni kan gå ut med nu som ni har funderat i hösten något nytt och liksom, när ni är trendsetter? Så vad skulle det vara? Vad skulle det vara? Men ni har någonting nytt i alla fall. Ja, det har vi nog varje år. Ja. Vi ser nog till att vi har en faktiskt en ansenlig procent av vår planering ska vara nyplanerad. Så, ja. Sen en fråga kanske till ännu som jag funderar. Bildningsalliansen jobbar ju mycket med integration och nyanlända är en del av den målgrupp som Fria Bildningen når. Och jag har förstått att Pargas har tagit emot en del från Ukraina. Har ni något tankar på att där samarbeta med kommunen kring just det här nya? Vi håller alla möjligheter öppna. Ja. Efter det behövs så hjälper vi förstås till. Ja, men det är roligt att höra, för det här förstått att det är många kommuner nu funderar. Och speciellt också under sommaren och så här och i augusti när det både för barnen och föräldrarna så, eller mammor ofta som har kommit. Och det har vi gjort att under våren så har vi när de kurser som har lediga platser så har vi släppt in av de här flyktingarna att det finns lite möjlighet att sysselsätta sig på kvällarna då, utan någon kostnad att finns det platser. Mm. Blir välkomnade med. Ja, vad roligt att höra. Ja. Finns det några frågor där ute i publiken innan vi börjar så där avrunda här? Tom från Kronoby har bett om ordet. Varsågod Tom. Ja, hej, Tom Hansén här från Kronoby. Jag vill också gratulera er. Ni är uppe i samma kategori som vi nu. Vi har årets fria bildare 2020 och vi kan väl konstatera att livet blir så mycket lättare efter att man har fått hälsa. Jag har liksom av förekommen anledning så har jag följt med lite i er verksamhet också, bläddra er broschyr och ni har ju ett rikligt utbud och där hoppas att vi kan också plocka några idéer därifrån i framtiden. Och nästa gång jag kommer ner till Pargas så jag har sökt upp dig en gång, då var du på semester tror jag eller borta, men jag hoppas få träffa er i sommar när jag kommer igen, så då ska vi skåla för er framgång. Tack och grattis. Tack Tom, du är hjärtligt välkommen, meddela gärna i förväg, så ska jag se till att vi inte på semester just den dagen. Den vet jag, bra. Men det var roligt egentligen det här att höra nu då att livet blir så mycket lättare efter att man blir årets fria bildare. Så då vill jag påminna er alla som är med att vi väljer igen nästa år årets fria bildare. Och då får ni ju nominera er själva eller andra som ni tycker är förtjänade av ett folkbildningspris. Så att det här, vem vill inte ha ett lätt liv? Men det får man ju för sig när man är i fria bildningen. Det är ett roligt liv man lever när man lever inom fria bildningen.